nu då en klassiker, en svensk klassiker sedan 1924, Allsvenskan i fotboll. Vi välkomnar säsongen 2022. Premiär. I den formen i Hammarby, ett giftigt lag. Här kommer Bojan i körna då. Bra gjort av Johansson och returen! Besara! Tungt skott av Besara. Ah, Johansson ute och hänger tvätt. Oj, oj, oj. Och det är Gustav Ludvigsson som gör och Allsvenskans första mål 2022. Skulle säga det också. Första mål i Allsvenskan 2022. Gustav Ludvigsson. Efter att Kalle Johansson i Helsingborgs mål ute och hänger lite tvätt. Kommer inte ut med den här bollen på hörnan. Svagt målvaktsingripande. Och här då Selmani. Astrid Selmani. Med den träffen och returen från Sandberg. Jävla avslut. Med sin skickliga vänsterfot och så nicken som kommer nästan in i mål. Och Anand Gias vänder på spelet hit bort. Och det är avslutet från Nelado. Den här missade jag faktiskt live när jag kollade matchen. Måste ha varit pissa eller någonting. Lado som kommer in för Lado. Bort till Bojanic. Och Bojanic. Dåligt avslut Bojan. Bojanic. Och så in då läget där i Hurk och så är nyinkomna Moaco som får läget och skjuter. Ja, fyra räddningar då vi visar upp sig för allsvenska publiken. Yes. Och så Ludvigsson. Och så skottläget i mål. Det går inte i mål. Nej. Utav alla 100 miljoner repriser jag såg i alla fall. Då tycker inte jag bollen är väl in i alla fall heller. Fast det är, ja, det är hårfint så om den är över eller inte. Målteknologi eller mållinjesteknologi i allsvenskan? Frågetecken, frågetecken. Svedberg. Och så inspelet då. Och så tappas den utav Johansson och returen. Hej. Svedberg. Williot. Supertalangen. Som inte fick flytta till Ryssland. Vilket nog är bra för allt och alla. Inklusive honom själv. Bra avslut. Han är klinisk avsluten, Svedberg från Varens Ung. Ofta så brukar det vara slutprodukten som är problemet för de unga spelarna. Tidigt i deras karriär, men det verkar inte vara Svedbergs. Ja, man kan ju undra vad Dovin håller på med här alltså. Ut och ta bollen. Din mittback väntar ju på det. Kolla. Han täcker undan honom. Nu står han still. Dovin. Tavla. Jag menar, Paulsen gör ju också en tavla som nickar bollen mot eget mål. Det är ju idioti, men... Nej, Dovin är alldeles passiv. Alldeles för passiv där, Dovin. Ja, nu hade vi Hammarby Helsingborg då. Kör vi nästa. Åh, herregud. Straffräcken. Ta några djupa andetag, Alexander Jeremejeff. Skjuter kyligt. Häckens första allsvenska mål 2022 från fjolårets skyttekung. Nyförvärvet Oskar Uddenäs. Här är Rygård med nyhörna. Och här, jätteräddning av Nordfeldt med returen i mål. Och där har två mål skytt Alexander Jeremejeff när Häcken utökar. 14 minuter. Bra start. 13 minuter in i matchen och släpper in två mål på fasta situationer. Precis som mot Malmö i cupen. Bra jobbat. Och här Rygård. Ut mot Elbosidi. Tackar den bakåt Mende som skickar in den här mot Bowie. När Sebastian Larsson ska ta hand om AIKs första hörna i Allsvenskan den här säsongen. Skickar in mot Mikael Lustig. Och här då returen i mål. Yeah. Gjorde mål. Yippie. Jag skulle nog ha hoppat över den här videon. Jag borde ha hoppat över den här. Åh, oh, tortyr. Turen då för Rygård, rakt i magen.
Åh, oh, Lustig. Åh, oh, Lustig. Helvete. Åh, oh, han vill nästan börja gråta över dålig AIK den här matchen alltså. Vad fan gör Lustig? Kom igen. Kommer med en väldig fart och här är Stefan Elg vidare mot Björnström och här är Axel Björnström i stolpen och returen i mål! Och då kommer det där första allsvenska målet till slut för Yasin Ayari som snabbt vill sätta igång spelet igen. Jag tänker inte ens kommentera det. Fan vad jag var när han låg den bollen alltså. I prefer not to speak. If I speak, I'm in big trouble. Vi hoppar bara. Fuck den här matchen. Yay, Sirius Sundsvall. Mycket roligare. Premiärmatchen mellan vittröde Sundsvall och kammarlaget Sirius i sedvanligt Lotto Svart. En ganska bra hörna som landar. Hörna från Sundsvall och Stensson. Förra blev ju riktigt farlig. Den här nickas undan. Oj, oj. Och Stensson får ny möjlighet här. In med bollen i boxen. Där är den. Engblom. Gamla AIK-spelaren. Pontus Engblom. Som ger gästerna ledningen på studenternas. Bra inlägg. Skitdålig markering. Bra avslut. Det är bra att man lämnar den hetaste anfallaren i motståndarlaget laget helt ensam in i boxen. Spelare som sprutar i mål i Superettan. Andersson inte riktigt åt bollen. Olsson då framåt Bjarnason. Bra stängt av Olsson. Oj. Och bollen går till Seidan. Stått för Sirius. MLS också, men mesta del spelat i bra boll. Amerikanska varianten av Superettan. Djupred, så ja. Här kommer Bjarnason. Det här är ett bra Sirius-läge. Hey, hey, hey. Bra anfall. Bra anfall. Mycket fint mål av i Sirius. Jag tror det var Roger som assisterade, va? Spelaren som jag definitivt inte ville att AIK skulle släppa, men ja, nej. Åh, vad gör du, människa? La Gratia. Åh, god, ja, jo. Maken till dåligt försvarsspel. Ja, offside. Backa. Offside där då. Fast det är alltid att säga det. Frågan är om bollen går över eller? Ja, fan. Den där kanske inte går in. Kevin Wright, ny från Örebro. Kwaku! Målformen fortsätter för Christian Kwaku. AIK-produkten. Bra inlägg. Dålig markering igen. En spelare håller koll på. Tappar honom. Ingen vidare målvaktsingripande heller på den delen. Sirius vinner. 2-1. Bra jobbat. Kör vi nästa. Göteborg-Värnamo. Det här laget den här allsvenska säsongen där de rödklädda gästerna som ska ta hand om avsparken och de gör det i detta nu. Värnamo. Brandon ligger kvar i mittcirkeln för Värnamo samtidigt som Blåvitt fortsätter det här anfallet. Oskar Wendt skickar in bollen och här inne kan Värnamo ta undan. Fångas upp av Tobias Sana som avslutar. Sana. Mm, kolla Berg här alltså. Berg med Kenneth i ryggen. Vilken framspelning. Marcus Berg, oj, oj, oj. Ja, det är bara buga. Det är bara buga. Jag ville inte se Karn i landslaget den sista åren.
Men han är definitivt bra nog för att spela allsvenskan. Det kan man väl konstatera, va? Ja, släkten är värst när Simon Thern gör IFKs Göteborgs första mål den här allsvenska säsongen mot moderklubben. IFK Värnamo med pappa Jonas på motståndarbänken. Simon Thern 1-0 för IFK Göteborg. Sonen gör mål mot farsan. Kolla Bergas, kolla klacken. Bing. Oj, oj. Ja, nej. Som jag sa nyss, det är bara buga alltså. Han är så jävla bra i allsvenskan, Berg. Men den här slaget ska han inte vara. Usch, fin ej. Oh. Nära. Robot. Ut mot Netinho. Sockar in den här och här. Kommer inte målet här då. Retiren i mål. Distinkt avslut. Den här ska bara in alltså. Försera in boll fan. Här ska vi inte dutta. Här tar vi. Gashi gör IFK Värnamos första mål någonsin i allsvenskan. När de kvitterar mot IFK Göteborg. Första målet någonsin i allsvenskan. Spelad. Inlägget bra. Fyra spelare i straffområdet Värnamo. Sen är ju stekhet på den returen. Trycker upp den. Gratulerar till Värnamos första mål. Allsvenskan. Ja, vi får se när Värnamo tar sina första poäng i allsvenskan. Där har vi Berg. Snabbt inkast. Bra inlägg. Marcus Berg. Om vi har förväntningar på Marcus Berg. Vi vet vad han kan göra. Börja med denna sista. Sen fintar han bort Netinho. Netinho är på ett plats från början. Men Marcus Berg lurar honom. Tar sig in i en attraktiv yta. Lyckas inte där det sista som händer. Vårt i Göteborg. Vinner sin hemmapremiär. Undrar hur det känns så vinner hemmapremiär. Eller vinner en Asens premiär. I wouldn't know. Säsongen nu visat sin kapacitet på högerbackspositionen. Får en liten Norrköping Varberg. Givetvis klarar av den också. En stark allsvensk spelare. De Brito tar plats nu in i straffområdet också. Simovic. Ja, titta. Den första farliga målchansen i matchen är Varbergs. Ja, men exakt sånt där anfall du har pratat om. Slagen tätt i mål. Och hejo. Och det är ruskigt farligt. Här var den nära. Chaco och nästa boll. Inte för långt den här gången höll jag på att säga, men de gillar sina inlägg Varberg. Det kan man väl inte säga att de gör, va? Även Oskar Jansson i hörna Varberg. Fjärde hemma hörnan. Förra farlig utan att det kommer ta avslut mot mål. Andersson är där och utan att få träff. Bollet tar i straffområdet tills Simovic nu tar undan den. Nyman med nicken. Totte Nyman. Oh! I ribban bakom Andersson. Levi får ner bollen igen. Jonathan Levi. Pang. Ribkrysset. Det är Britos lyftning undan av Sverige. Ja, inte ribkrysset ska bara. Ribban då. Max Gulason i skottläge. Andersson med räddningen i turen undan av Sverige. Bra drag i den bussen. Ingen, inte välriktad dock. Rakt på mål. Ta Fortmark också som petar in bollen på Skulason. Levi härifrån ungefär prickad där ribban i första. Nu spelar han mot Nyman. Så kommer du vinkel. Och missar mål. Får man en liten stund igen Varberg. Med bollen och så får man den här gratis chansen. Alexander Johansson mot Oskar Jansson. Det är 1-0 för Varbergs boys. Ja. Men bollen studsar rätt för Jocke Persson. Stor tavla. Ingen aning vem den här mittbacken är i Norrköping dock. Kanske inte ens mittback. Jo, det är mittback. Ingen aning vem man är dock. Tavla var det väl. 62 minuten. Och Varberg. Ja, det är Rask, va? Det är Theodor Rask. Ganska säker. Ganska säker på att det där var Theodor Rask. Som gick bort sig. Men så går Rask bort sig också. Ja, ganska långt. Skulason. Markovic. Alldeles ensam här borta på kanten. Eman Markovic kan vika in. Åh, vilket dåligt avslut. Ska se på när den här hörnan kommer nu för Norrköping. Oskar Jansson uppe i straffområdet också. När Levi lyfter in bollen. Skarvas ut till Skulason som klipper till upp i Varbergs klacken. Ja, det är slut. Så Varberg vinner borta mot Norrköping 1-0. Ja, spännande. Och jag vet inte om vi ska använda... Kör vi nästa. Kalmar Malmö. Den här allsvenska... Premiären mellan Kalmar och Malmö.
till skillnad från gårdagens matcher. Här spelar de på gräs och här anfaller Kalmar. Här kommer Zahpe Kidis. Han avslutar direkt här. Han släpper bollen. Får han tillbaka den också? Där Johan Dahlin plockar upp den där bollen. Malmö står och sov där på kickoffen. Han sparken. Tar sig förbi Gustafsson. Och så kommer Birmancevic. Det är allsvenskans snabbaste spelare. Och Ricardo är ute på sätt. Birmancevic får en jätteläge att göra 1-0 för Malmö. Kommer det här? Nej, det gör inte det. Han får långt i påsen. Kristiansen då? Nej, det är en av många dåliga beslut som Birmancevic tog den matchen. Det rullar för mycket med bollen. Håller in för länge. Olafsson. Och satte sin prägel tidigt på den här matchen. Har fallit tillbaka lite nu. Rakip. Löpningen. Berget flaggar den nere. Samma här. Berget spelar. Kristiansen över. Om Berget slår den där tidigare mot Thelin så är det 1-0. Nu måste han spela bollen snabbare, Berget. Krönning. Frågan är om de visar rånet. Kommer de visa rånet under höjdpunkterna? Den borde vi göra väl. Här är det. Rånet. Fin passning och det är ett jättefint avslut av Oliver Berg. Han är inte offside. Ja du. Jag skulle Malmö lägga under i halvtid med 1-0. Bollen gick precis där när han står. Backarna skrapp, Zahpe Kidis och så skrapp igen och det är en variant från Kalmar som är bra fram tills det att skrapp ska skjuta. Birmancevic. Bortnickar. Blir det mål. Malmö fyller på. Larsson in, här är 12, här är Kiese Thelin och 1-0 Malmö! Kiese Thelin öppnar målkonto direkt. Första matchen tillbaka. Ja, det är ett inlägg du ser här, det är Kiese Thelin. Ola Toivonens löpning mot första drar bort en del spelare. Två tippar bort det och sen Kiese Thelin som får den perfekta av Erik Larsson som siktar, träffar. Och Thelin ner i backen, omöjligt förmögen, en riktigt bra. Bra avslut, bra avslut. Men det är fyra himmelsblå in i straffområdet. Ja, det är inte många sekunder kvar nu. Jansson försöker lura Larsson. Skickar in den här nu. Här är Sätra. Här är Berg. Och här kommer avslutet med det offside. Offside. Lite hetsigt där i slutet. Det blir en borta seger för Malmö som återigen. Så Malmö vinner också sin allsvenska premiär. 1-0 borta mot Kalmar. Bra jobbat. Skapar mycket chanser. Då tar vi nästa. Elfsborg Mjällby. Största skrällen skulle jag nog tro. Måste man väl säga, det här är väl den största skrällen i omgång 1. Det här är ju hur farligt som helst. Rädda med ryggen och vänder om och får den precis där. Hemma premiär seger för... Det där är vackert. Åh vad fint. Brolin får komma. Samuel Brolin kommer ut och gör sig stor i en fin räddning. AIKs målvakt på lån i Mjällby. Och så kommer bollen ut och här är Ockel får en lite långt ifrån sig. Men Brolin får inte tag i den och blir det så nära för Andrejka. Det är fint också Andrejka och nu... Det var ganska tveksamt att ingripa den där Brolin. Tycker att det ska vara straff med bollen upp på armen. Oj, oj. Farligt nära straff det där. Tycker nog det ska vara också. Oj, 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 oj. Ingenting med sig. Där situationen igen. Jag tycker ju inte att han träffar bollen överhuvudtaget här. Men nej, det är straff. Det är definitivt straff. Riktigt bra, det är Moros Gracia. Hansen kan man väl diskutera, men den andra där när han sparkar ner honom, det är straff. Och inte jättelångt borta. Nej, jättefin vän. Går in förbi Johan Larsson och förbi Söderberg. Det är riktigt, riktigt bra. Här kommer Noah Persson, han har Moro utanför. Moro kliver in och då finns det lite yta. Här borta för Stål och snett bakåt för Gustafsson. Löfqvist. Nej då. Kvitschak. Nej. Han skakar på huvudet tidigt där. Och visar att han inte tycker att det är något. Och så får vi bollen mot Moro. Rönning. Vad gör Rönning? Rönning. Friläge för Moro. Vad gör Rönning? Jävlar helvete. Människa ut. Mamodou Moro. 1-0 för Mjällby. Borta mot Elfsborg. Straffområdet till straffområdet.
så är det massor utav plats här. Larsson slår in den mot Frick och så är det två spelare som inte når bollen. Bollen vägen är kvar. Så blir det nickduell. Kaos. Det är Johan Larsson nu. Tror det. Mor igen då. Löken farlig. Hittar in till Löfqvist. Oj, bra. Bra nick. Vilket mål av David Löfqvist på Mamodou Moros utsökta inlägg. Och det är Elfsborg 0, Mjällby 2. Bra nick. Bra häng i löften också. Väntade sig eller trodde. Det där är bra. Kan det bli något här? Och gud, och sen. Jag skulle säga. Två i förfjol, fyra i fjol. Och här hemmaförlust mot Mjällby. 2-0 till Mjällby, borta mot Elfsborg. Den trodde inte jag, va? Den trodde inte jag på. Definitivt inte. Okej, kör vi sista matchen då. Sista matchen, Djurgården-Degerfors. Fräsande skott av Eriksson. Bra anfall. Fint passningsspel. Igen bra boll ifrån mittbacken och bra skott. Haksabanovic. Haksabanovic. 10 minuter avverkat. Presentationen är klar. Bra avslut. Känns som att målvakten är lite felplacerad, men ja, jag tror inte han tar den även om han står rätt. Isak igen. På stolpen. När det sker mål. Lyftningen kommer här i andra läget istället. Landar ju perfekt för nästa avslut. Stolpe igen. Kör vi en till stolpe. Nej, ribba, sorry. Ja, Degerfors träffar i virket fyra gånger den matchen. Vidare på Haksabanovic som kan vika in och skjuta, väljer att släppa på Bengtsson. Och bollen i stolpen runt där i målet öppet. 2-0, Edvardsen. Mot sitt gamla lag. Med ett återhållsamt jubel mot sitt gamla lag. Fint mål. Bra inlägg av Bengtsson här. Oflyttat. Rutiner sin diamål. Men ja, returen går in. Som studsar ut till Gravius här borta. Nästa boll in i straffområdet. Isak Hien. Ja, Isak Hien hade ingen bra match för Djurgården. Och det är game on på Tele 2. Saidi. Oj, oj. Ja, återigen, men det kommer från en hörna. Så då till Lena. Start. Kommer loss från granat. Start. Jag vinner duellen där i matchen. Men man kan ju lugnt konstatera att Djurgården hade en marginal med sig i den här matchen. Det här är skottet går ju rakt på Whiteman om inte tar en touch på Degerfors backen. Och som sagt, jag tror Degerfors träffa Virke fyra gånger. Ja, de vann 3-1 Djurgården, men de imponerade inte. Det gjorde de inte. Fast det viktigaste är att vinna, alltså. Jag menar, jag vinner ju hellre med 3-1 än jag förlorar med 4-2. Det kan jag ju runt konstatera.